Okay, kayo tita po dan harnulo. Bestam linyan sa kohon. Kayo tita po o. Skriba meret okso. Serni at o er paralel med. X aksen da betyder at ni har inget cover. Da sa de mas vara i alika med. 1, 2, 3. Alika med 3. O har. Da sama sak med C. Skriba med grande okso. I alika med. 1, 2, det är negativ 2. Okay. I B och D, det är inte ofta att man gör det. Men när det är vertikal linje så det har ni bara det här formen x är lika med a. Så har vi här nu x är lika med 2. Varför det? Därför att ni har varken m eller k. Det är ju k är ej definierat. Så den här linjen är vertikal linje. Det är ju x är lika med 2. Och den här linjen, då x är lika med negativ 3.